I september 2008 var det en stor investmentbanks konkurs som fick världsekonomin att störtdyka. Lehman Brothers öde fick alla att fråga vem som stod på tur, och då undvek man affärer med alla banker. Hur reagerar världen om det nästa gång är en stat som gör konkurs? Vem står då näst på tur? Några korthus har redan börjat falla. Det här är Island. Island var tills nyligen ett av världens rikaste länder. När krisen slog till gick de isländska bankerna omkull. Den isländska börsen kraschade och skulderna landade i knät på den lilla befolkningen. För första gången på 50 år drabbades det fredliga landet av upplopp. Det här är Grekland. Underskotten slår alla rekord och statsskulden är på väg mot 135% av BNP. Marknaden kräver allt högre räntor för att våga låna ut till Grekland. Och en ekonomi i kris får allt svårare att orka med det. EU har börjat viska om att själva den grekiska staten kan behöva en bailout. Italien, Spanien, Portugal och Storbritannien är andra EU-länder med liknande problem. Sverige då? De svenska statsfinanserna är i ganska god ordning. Vår statsskuld och vårt budgetunderskott är lägre än de flesta andra länders. Men Sverige är extremt beroende av världsekonomin. Exporten står för mer än hälften av vårt välstånd. När andra länder kraschar drabbar det oss nästan lika hårt. Dessutom har de svenska bostadspriserna ökat under finanskrisen. Trots lågkonjunktur, trots stigande arbetslöshet. Men tack vare rekordlåga räntor och tack vare ett statligt bolag, SBAB, som har gjort det lättare och billigare att låna. Svenskarna har aldrig haft större skulder i förhållande till sina inkomster. Påminner inte allt det här om något som vi har sett förut? We have new bubbles everywhere, so I am pretty worried about what's going to happen. If you don't want bubbles to burst, then don't blow them up in the first place, because all bubbles burst. Om tillräckligt många saker kan gå fel, kommer någon av dem förmodligen att göra det. Frågan är bara vilken nål som punkterar bubblan den här gången. Blir det nya kreditförluster eftersom bankerna har tagit större risker i vetskap om att staten ändå tar eventuella förluster? Eller blir det fallande börspriser när räntan höjs och den ekonomiska dopingen dragits bort? Eller blir det en överhettning av den kinesiska ekonomin? Blir det en förtroendekris för den amerikanska dollarn? If we lose the confidence of our foreign lenders, and we must not allow that to happen, but if that were to happen, then there would be a dramatic decline in the dollar, a dramatic increase in interest rates, significant fueling of inflation, a very, very deep recession and possibly depression that would be felt around the world. We must not allow that to happen.